Ja, I media så hette det Kokainligan, och en av dem beskrevs som ledare. Och nu så har den person ni strax ska få träffa avtjänat ett fängelsestraff, dömts, avtjänat ett fängelsestraff och blivit av med sin elektriska fotboja i, redan nu i höstas. För första gången sitter han här nu i tv och ska berätta sin historia för att varna för sin egen, eh, det han själv gick igenom. faktiskt. Alexander Larsson, välkommen hit. Tack så mycket. För Det är därför du vill vara med, mm. har jag förstått. Ja. Eh, du var en, ska man säga, en vanlig medelklasskille. Mm. Ja. Väldigt duktig på hockey, mm. med en väldigt bra familj där pappa skjutsade dig sådär som många föräldrar gör. jämt. Ja, stämmer. Hur var den där tiden då när du spelade hockey? Uh. Nej, men jag hade en väldigt trygg uppväxt, mm. eh, precis som du säger. Medelklassfamilj, spela hockey, gick i var skolan. Jag duktig. var duktig i hockey, spelade Djurgården och eh, trivdes jättebra. med allt det där. det mm. eh, Sen så... Ja, det saker på vägen. och... och det som ja. hände bland annat som, som skapade ett stort hål i det jag har pratat om det är mm. ju, att Dina föräldrar skiljer sig, mm. pappa eh, tappar du kontakt med, han, mm. får en ny familj. mamma var dåligt. Mm. Så att Det är kaosartat. Då är du 15 år. Mm. Men det tar ett tag innan du första gången provar kokain. Ja, alltså det var under den tiden, liksom när jag var 15. Då var det var en ganska känslig tidens liv och Jag, jag upplevde, mig som, jag upplevde så att jag blev väldigt ensam liksom och hade ingen vägledning i livet. och, så där och Ingen hjälp i skolan. Och då, När jag var i 20-årsåldern hade jag ingen betyg. Jag hade inga liksom, mål i livet, inga framtidsplaner. Ingenting. Och saknade din pappa. Ja, och hade ingen bra relation till min familj. Överhuvudtaget. Och överhuvudtaget. Jag har hela tiden liksom, sökt efter bekräftelse och status och haft en liksom, tro på att jag ska bli någonting. Mm. Um, och Så var jag inte när jag, när jag var i 20-årsåldern. Här hade droger kommit in i bilden. Jag liksom testa själv kokain. Kan du, kan du berätta första gången? som du tar kokain? Mm. Vad hände då? Alltså jag har ingen minne, just första gången, så, men jag vet ju att alltså, kokain jag sagt det, det var en bra drog för mig. För mitt liksom. det, mina rädslor de försvann totalt. Jag kände mig sedd, jag tyckte om mig själv. Så Det var väldigt starkt för mig. Det där. Och det, liksom, det var väldigt lätt för mig att kliva in i det. Mm. Du ville bli någonting, du ville mm. bli respekterad, mm. eller hur? Ja, liksom och sedd. Bekräftad. Ja. När kom du på idén att inte bara använda kokain själv utan mm. börja tjäna pengar på det? Uh, det? Det kom en idé till mig, där, att det här kan jag tjäna pengar på. Liksom. Uh, och vid den tiden jag hade jag inga spärrar. Jag mådde dåligt själv, och så, men när jag klev in i det... Jag hade möjlighet. i i vid den tiden, så klev jag in tillfälle jag Det där och det gick väldigt fort för mig. Och Det blev som att alla mina problem släpptes. Mina ekonomiska, mina liksom, vad ska man säga, personliga, själsliga problem försvann. Du mådde bra just då. Jag mådde bra när jag klev in i det. Det var en speciell idé. som det här byggde på, mm. att byggde Om man ville beställa kokain så kan mm. man få det hemkört. Ja. Alltså, det, det, det kändes liksom ärligt. Det drevs som ett vanligt företag. Och... Vad var din roll? Hur, hur såg en dag ut när du jobbade? Ja, alltså för mig så handlar det liksom om att, att, få, att få ut grejerna, att ta emot beställningar. Det var en telefonkontakt Du hade med alla ja, som var ute och precis. levererade. Och sen... Precis. Så du styrde det här? kan man säga. Mm, precis. Mm. Så det, var, det var mycket. att pratade i telefon, helt enkelt, mm. e, och samla in pengar. Mm. Och då är det ju så att du tar inte själv, du kommer aldrig i närheten av de personer som köper. egentligen utan Du kände dig rätt säker där du satt. Mm. Ja, jag hade en tanke att så länge inte jag beblandar mig med, med, med drogen eller att jag syns där ute, så, så är jag liksom... vad ska man säga, Ja, men rätt säker. Alltså, mm. jag, jag kan inte bli, bli dömd eller gripen eller sådär. Jag vet att du tjänade enormt mycket pengar. Hur mycket mm. pengar drog ni, du in där på en dag eller en vecka eller en månad? Alltså som jag säger, visst, det, är, det är mycket pengar. Kunde, men det, Vad handlar det om? Eh, alltså jag säger så här att hade jag haft ett Liksom vanligt vitt jobb. Man har en föreställning om att det handlar om miljoner hela tiden, mm. och att man, man kan köpa stora hus. Så mycket pengar är det inte. Det handlar om ett inflöde av pengar konstant. Liksom. Man får inte lön 25 Men jag har ett vitt jobb idag och kan säga liksom, jag, det känns, jag upplever som att jag har mer pengar idag. Mm. Men du kunde ändå gå och köpa en bil. Kan du mm. berätta den här historien? När du, för det var ju också en sån där status symbol, en bekräftelse på mm. att du var någon. Absolut. berättar du gick på en bilutställning, var det så? Mm. Ja, och det är så liksom man vill besedd och bekräftad och då handlar det om att ha dyra saker som det syns ut. Mm. Och en bil är väldigt centralt, en central del i, i den världen. Liksom. Och då, då vill jag ha en dyr bil. Och... Eh, Ja, jag, ska. jag gick och köpte det. Liksom, helt enkelt. Det var ingen Bara. bil vilken som helst? Du skulle ha en värsting? Jag skulle bil. ha en dyr bil, liksom. mm. en, som syntes. Liksom. Mm. Uh, jag gick in med idén att nej, jag ska vara smartare än alla andra mm. och jag ska inte åka runt i dyra bilar och allting så. Men som sagt, jag ville ju bli sedd. Mm. Då gick du först in i någon träningsområde mm. och då fick du inte ens provköra bilen. Nej. Och sen gick du tillbaka med pengar. Precis. Uh. Drygt 600 000, eller vad var det? Ja. Cash. Ja, Nej, inte riktigt så. Men det, Jag i Neka först. Och det liksom, det triggade dig ja, ja. mer? ens ego kommer in i bilden. här och det, nu, då, då skulle jag ha det där. liksom. Mm. Um, och jag såg till det. Du köpte den där bilen. Mm. Och så åker du ut med den. där bilen. Är du lycklig mm. då? Uh, just då, vid det tillfället, uh, så kände jag liksom att, uh, men lycka. Wow! det var det händer någonting igen, mm. uh, men det där försvinner så fort. och Det är det som är grejen med hela den här branschen. Det handlar om pengar, det, handlar om, och det blir som ett gift. Jag nöjer mig inte med det. Där. Mm. Då en vecka senare ska jag en dyrare bil. så att Man fyller sitt liv med saker som, är, som, inte liksom, som gör mig egentligen nöjd. Det är ord som förekommer ofta i de här sammanhangen är mm. att jag vill ha respekt. Ja. Gå före i kön där mm. på Stureplan. Mm. När jag kommer så ska de se att jag är en ja. person som, som inger mm. respekt. Var det så ja. för dig. Absolut. Um, och Det handlar liksom om att få... Som ett, jag, jag hade väldigt dålig självkänsla. Och När jag får den här ska man säga, skenstaten... Som sker, det är inte respekt, egentligen. Det kan det om rädsla. Men jag, jag ville ta plats och jag ville bli sedd, och det bottnade i... Att Jag var rädd om dåligt och mådde dåligt. Under mig. tiden så, så pågick det en spaning som du inte kände till. Mm. Och till saken hör är att din pappa är ju narkotikapolis och var med mm. i den här spanings, spaningen. Ja. Och då upptäcker han att du finns med med ditt telefonnummer. Mm. Och Han går sedan till en chef och, och berättar Nej. den här ja. fruktansvärda upptäckten. Han visste ju inte vad på med. Nej. ju men spaningen fortsätter, och du börjar märka hur den här snarare dras åt. Mm. Dina kompisar mm. åker, åker dit. Yep. Vad hände med dig då? Äh, vid den här tiden... så, Det, det här roliga, fantastiska som jag sett, upplevde i början det var helt bortblåst. Jag mådde jättedåligt i mig själv och jag hade liksom fått upp ögonen vad, vad jag höll på med. Och Sen så kom det att, i det här också, att folk blev gripna. De försvinner bara. Liksom. Och då... Du ringer, och det finns ja. inga svar. Och... Nej, folk, folk slutar svara i telefon. Och jag började kolla, det här och förstod att folk är blivit gripna. Men jag levde i den världen. Jag världen. var väldigt naiv, och det gick väldigt fort. Allting, att allting. Ingen kan komma åt mig. Vilket resulterade i att fler blev gripna, liksom. varav en är väldigt nära, nära vän till mig. Och där någonstans, så jag kunde inte förstå varför inte polisen grep mig. Liksom. Mm. Men jag kände att folk har råkat illa. Där började komma kapp, att folk har råkat illa ut på grund av mig. Då börjar du så. tänka på ja. andra som du har. Ja, och just förstört då var det står för dig. Ja, precis, mm. absolut. Och där började jag känna liksom att jag jag vill inte komma undan med det här och mina vänner ska få massor för mycket. Fanns det någon gång en tanke i huvudet att jag ringer pappa? Nej, Nej det gjorde inte det. Jag. Jag har tänkt på hur, om, det, om det fanns någon annan sätt för mig att, mm. att kliva ur det här än att begripen. Mm. Men att vakna upp en dag liksom bara helt, det här var, det här var den jag var. Det här mm. var hela mitt liv. Mm. Och bara bestämma mig fina kraft till att ta bort det och gå och bli ärlig liksom, berätta vad jag gjort och allt det här. Jag, jag, jag kunde inte få förmå mig till att göra det. Men du, fanns det några känslor av empati kvar i det? Jag vet mm. Du höll på så mycket med kokain och mm. såg någon kompis som dåligt, men du brydde dig mm. inte ens alltså om det. Uh, jag brydde mig, men jag kunde inte... Jag mådde så dåligt själv. Och det, var liksom, det är så cynisk värld. Jag hade blivit, mm. blivit en sån person själv. men Det, det kom till mig efteråt, liksom, när jag började liksom landa i allting, mm. förstå hur många människor som jag har skadat. Uh, hela det här maskineriet, att jag bidragit till det. Och Det gjorde jätteont i mig eh, när vaknar upp ur det. Liksom. snarare dras mer och mer åt det. Till slut så mm. blir du gripen. Mm. Kommer du ihåg vad du kände då? när du blev gripen? Mm. Jag, jag var så trött på allting. Jag var lättad Precis i det ögonblicket. Jag förstod nu är det kört kört. Liksom. Mm. Och bara få för försvinna bort från allting. Jag hade inget val. Liksom. Och Det var det jag behövde. Eh, så Jag var inte rädd. Jag var inte... Nervös, inget, utan bara på något sätt kände ro allt det Och då fråntas du allting och häktas, mm. vilket betyder att man mm. sitter helt isolerad ja. från omvärlden. Mm. Ehm, va, va, det är en ganska speciell situation att vara inlåst på det sättet. Ja. Hur länge, det... hur länge satt du där? Ja. Jag satt med restriktioner i sju månader och sedan tre månader på en gemenskapsavdelning. Så tio månader totalt i häktar. Men när du sitter helt ensam och isolerad? Ja, ehm, alltså... Det blir en chock. Du är helt isolerad. Du får inte ha kontakt med någon. Någon anhör ingenting via brev. Där. Som åklagaren läser och det. Jag har aldrig varit i kontakt med det. Förut. Men någonstans där så jag fann jag kraft till att liksom på något sätt försöka... Jag började försöka hitta tillbaka till mig själv. Det var ett tomt skal. Kommer du vad du använde för Tankar eller redskap för att hitta tillbaka till dig själv? Ja, alltså Jag förstod, jag behövde bara så här grundläggande saker. Vem är, vad tycker jag? om saker och liksom, Samhällsfrågor... Skuldkänslorna för dem som du har skadat, och ja. som har mått dåligt, hur, hur mm. du hanterar du dem? Jag, började, jag ville förstå liksom, varför är det så grovt. Liksom, varför, jag, förstod, jag kommer att sitta fängelse i fängelse så många år. Så Jag började läsa på om hela, hela branschen liksom, i stort. fick en bild av hur många människor som får sätta livet till. Mm. varje år, varje dag, för att människor som, som jag, då, så, så som jag levde ska få leva något lyxliv. Liksom. Mm. Och det varit det tog väldigt hårt. nästan äcklade av mig själv. Liksom. Så småningom så får du träffa din familj din mm. pappa, mm. din mamma och din syster. och Du är väldigt nervös ja. inför det mötet. Ja. Uh, det var ju så att... när jag satt där i liksom häktet och jag kunde ta det för att jag var själv i allting. Mm. Men när jag fick reda på att jag hade möjlighet att träffa min familj mm. då slog det mig att jag är inte så skyddad längre. Mm. Jag måste fejsa det här. Mm. Och det, jag var livrädd för det. Mm. Uh, och var helt blottad och ärlig med dem. Uh, men det blev det, ett starkt möte. Det blev ett jättestarkt möte. Vad hände med dig? Jag bröt ihop helt enkelt. Mm. Men där någonstans också för första gången på många många år, så visade jag hur jag mådde. Och jag kände att det var liksom en, en ärlighet mellan alla. Jag var inte dömd. ingenting. Min, av dem? Nej, min familj var helt fantastiska. Mm. Uh, och min pappa... han har varit, uh, Jag beundrar så oerhört för det stöd han har gett mig under, sen första dagen vi har träffats uh, i häktet. Där. Vad sa de? Vi sa inte så mycket i första mötet, men det var... jag tror... försökte lugna med bara visa att vi kommer finnas och vi älskar dig. Det, liksom. ja, det, det, det kändes. Liksom. Det var starkt. Ja, men det behövdes inte säga så mycket. Liksom. Sen hamnar du på en... Du döms och mm. du hamnar på en anstalt. –och Där får du mm. möjlighet att plugga. Mm. Men du får också kontakt med en organisation mm. som har betytt väldigt mycket för dig. Mm. Där var du rätt skeptisk från till en början. Ja. De träffade jag redan på gemenska på Solentuna häktet, två killar från från processielden. Ehm, Ricka Karlsson och Elias Nygren. Och där någonstans då hade jag sett så länge och inte fått någon hjälp och så så träffar jag de här. Jag var liksom, jag var ganska jag jag mådde inte så bra men så träffar jag dem. Och det blev så starkt för jag fick sån kraft och inspiration av deras berättelser. För de har en liknande historia som du har. Precis, det, här, det var två unga killar som hade hållit på med grov kriminalitet, suttit i fängelse och allt det här. Men nu satt de här med ödmjukhet och värme som de utstrålade mm. och skulle hjälpa sådana som mig. Liksom. Mm. Och där så fann jag liksom kraft och motivation till att jo men ja, jag kan också göra det här. Jag mm. ska göra precis samma sak uh, och det, det, det är jättestora före, förebilder för mig idag och Jag är så tacksam för att jag fick, fick träffa dem där. För Du eh, passade också på att utnyttja den här tiden i fängelset mm. och pluggade. Det gick ja. ganska bra för dig. Du fick ja. högsta betyg i varenda ämne. Ja, jag gjorde det jag skulle ha gjort i gymnasiet. Helt enkelt. Jag, mm. jag var så motiverad till ett annat liv. Att plugga för mig det blev nästan det bästa. Vad ska man säga. Självhjälpen, terapin, det blev att jag kände att jag gjorde någonting bra för första gången på väldigt länge. Någonting positivt. Så den här kriminella identiteten, vad ska man säga, den försvann bit för bit. Liksom. Jag kände mig normal. Hur många av de personer som du kände under den här tiden när du var kriminell? Mm. För du drog in vänner i det där också. Mm. Vad har du kvar kontakter med? Ett fåtal. Som, som sagt, jag, jag har vissa vänner som jag tycker är jättebra om fortfarande mm. idag, liksom. som är bra människor, som det går bra för. Liksom. Eh, för man måste ju ofta klippa ja, med en värld som ja. man har varit i. Ja, jag kommer aldrig att med folk som är grovkriminella eller liksom att jag eh, blir indragen så. Det jag tar avstånd från det Sen är jag en person som om vänner har det tufft och liksom mm. kanske missbruk eller sånt, jag vänder inte ryggen bara och dömer dem för det. Absolut inte. Mm. Du, I oktober eh, i höstas mm. så eh, stannade en polisbil utanför din pappas mm. hemvara, frivårdsbil. Du, ja, ja. som skulle koppla loss dig ja. från den här bojan. Som du hade haft. Mm. Det var liksom den definitiva nyckeln som, till friheten. Mm. Kan, vad, ja. vad minns du? Vad, vad var det, för känslor som... äh, nej men det, det var en speciell upplevelse. Man har levt med det. Tre och ett halvt år så att jag är inspärrad och det, och det känns så långt bort liksom, hela tiden. Det är hela hans liv, liksom, 24 timmar dygnet. Och sen när den dagen väl kommer att nu är jag avkörat min straff och ska bli fri. Det, det är både läskigt men framförallt är jag var jätteglad liksom, mm. att få tillbaka mitt liv. Du jobbar ju nu för Processkedjan mm. och det här är första gången du sitter i tv ja. och berättar om det här. Mm. Finns det skam i att du har gjort det du har gjort? Eller hur har du hanterat det? Uh, till en början, absolut. Mm. Uh, jag var jätterädd för hur folk skulle se på mig och, och döma mig. och så där, Men jag har gjort allt jag kan. Jag har gjort fel i mitt liv, absolut. Men jag har gjort allt jag kan för att, liksom, vad ska man säga, gottgöra folk och, liksom, och försöka hitta tillbaka till ett ärligt liv. Jag lever ärligt. Jag försöker, liksom, med min historia och negativa erfarenheter, hjälpa andra och inte hamna i den situationen eller ta sig ur suren. Ett bekräftelsebehov kan man ha kvar. Hur, hur ja. kan du vara säker på att du inte blir ja. frestad en gång till? Äh, alltså idag idag, För första gången så lever jag i mitt liv som jag verkligen vill leva. Mm. Och Jag är så tacksam varje dag för, för det jag är. Så det finns ingenting som lockar det här med pengar och den världen som jag känner nu. Mm. finns ingenting som lockar. Jag mm. fyller mitt liv med andra saker. Jag känner mig själv, jag vet vad jag behöver för att må bra. Och Det är inte en dyr bil, det är inte att gå före i kön på Stureplan. Liksom. Det är liksom kärlek till min familj, och leva efter mina värderingar. Och så Och, och, så som jag liksom och hjälpa vill. andra, låter det som. Hjälpa andra. Det jätte det. jättestort. Ett engagemang i mitt jobb också. Alexander, lycka till. Det är tack viktigt att höra sådana berättelser där det går bra också när man har varit nere i ja. skiten verkligen. Ja, tack tack så... för att du kom hit och berättade. Tack så mycket, verkligen.